Vattengatan, för er som har sett den fantastiska tv-serien där P.O. Gör på en rymdmack och så är det massa olika äventyr i den. Kvällen innehåller liksom låtar som vi kan konstatera att det har med hjältar och stjärnor att göra. Vi har våra egna stjärnor på scenen. Vi har våra egna stjärnor borta här vid ljus. Och så vidare. Nu kommer det på plats alla blåsare ifrån 7K, 8K och 9K plus KOP. Och diskostjärnor. Hur många har varit diskostjärnor på golvet? Några stycken. Ja, jag hör ni skrattar. Ja, förstår. Vi ska höra tre låtar och det är Stay Alive, det är I Will Survive. Och det är den här, ni vet. Ja, ni visste. Så det ska ni få vara med på sen. Så jag hoppas. Kan vi öva en gång? När det kommer, då är ni med, eller hur? Får man pepp och stå upp så går det bra också. Så här kommer alla blåsare i Disco Lives. Ska vi ta... Nej, vi tar en John Travolta våg, va? Eller hur? Vi börjar... Jag måste ha till... Det blir så här. Det blir så. Går han så, John Travolta? Är det Travolta? Ja, du, vi testar. En, två, tre, fyra. Thank you.
det är sommar inte. Det finns en film och musikal som heter Footloose, eller hur? Jag vet att den har gjorts nere på teatern utav den här scenknuten. Känner ni till dem? Ja, några känner till dem. Just nu vet jag, på bland annat lördag så gör de ju en annan musikal med Elvis. Just jag Årsöka! Har man möjlighet så har jag hört, jag har själv inte varit där. Men jag planerar att gå dit på lördag, så vi kanske möts där några stycken. Det är jättebra, säger Mattias. Han har gått på den. Ja, det har jag. Från Footloose till Årsöka, tillbaka till Footloose och Bonnie Tyler, som gjorde faktiskt en av melodierna där till filmen som heter Holding Out for a Hero. Och våra hjältar nu, det är det nystartade bandet Lars Eriks. Jajamän! Martin på saxofon. Film någon gång. Ja, just det. Hur många har spelat en TV
tv-spel med Star Wars-gubbar. Ja, det är ungefär lika många. Jag spelar aldrig något tv-spel. Jag såg på filmerna. Han var snygg, han Solo. Ja, men du, plats på scen och Star Wars 8K. Vi är snart beredda. Jag kan berätta, Hans Olle, jag hade en affisch hemma. Och på landet så gjorde jag, satt jag och mina kusiner och ritade bilder. Så här, hur det kunde se ut i rymdskeppen, du vet. Med köket där, kontrollpanelerna där. Och sov, alkoverna där och de små fängelserna. Ifall de skulle ta till fånga någon stormtrooper. Så, ja, det är spännande saker med Star Wars som bara kan... Men nu är mikrofon på plats. Nu Star Wars.
Niklas, vad heter gruppen? Smash Mouth. Ja, just det, så heter de. Gjorde en låt 1999 som hade en ganska rolig video. Vi brukar visa den i musikundervisningen. Men den låten blev nog mest känd när den var med i en tecknad film som heter Shrek. Så nu, mina damer och herrar, på plats för att allt ifrån rapphönorna där framme till fiolspelande, jag vet inte vad. Men det blir nog bra, eller hur? Är du med? Ja, då tycker jag att ni kör. Varsågod! Thank you.
De gick ju fram och spelade utan noter och rörelser och hej och på en gång. De körde fullt ut. Riktiga hjältar. En annan hjälte är ju Superman, eller Stålmannen. Stålmannen kom till redan 1938, så det är en gammal serie. Och var med i en seriealbum som hette, jag tror, DC Comics eller någonting sånt. Är det rätt? Ja, skriker några. Ja, vad bra. Då är jag lugn. Annars är jag bra på att ljuga, har jag kommit till det förr. Men ni får inte säga när jag ljuger, eller hur? Ni vet när jag ljuger. Ja, Så är det. På plats, som nu. Ni får liksom tänka er. Kryptonit och allt vad det nu är. Här kommer de. 7K och Stålman. Min lilla syster var med. Och på slutet på det arbetet så var det så skriksig med trombon. Och min syra kicksade.
varje gång. Så vi fick ta om och om och vi blev tröttare och tröttare, läpparna så man så. Till slut så kom jag ihåg att jag reste mig upp och bara tittade på henne. Så jag, spelar rätt. Så satte jag mig ner och så tog vi just den där grejen, för de fick ju klippa då de här stackars ljudteknikerna, det var ju band och grejer sen. Och då spelade hon rätt. Nu brukar jag påminna henne om det ibland när hon säger någonting. Ja, ja. Vi kommer ihåg Anders Trotskolans aula. Nu! Bomb track med Max, Hugo, Ludvig och Oskar. Är ju Rage Against the Machine-låt, eller hur? Och bomb betyder ju på rap det största, så det måste vara deras största låt på deras första skiva, eller hur? Så håll i hatten om ni har någon, annars i sätet, för nu blir det åka av. Varsågoda!
sociala orättvisor här i världen. Nu kommer 9K och det här är deras sista konsert tillsammans med alla de andra. Igår gjorde ju de sin egen den 15 april. Det står längst bak i programmet sen. Men vi är glada att de är här just nu. Marvels The Avengers, eller hur? Det är ju en bra film om superhjältar. För den som har sett så är det väl Iron Man, Hercules, Black Widow, Thor, vad är det mer för någon? Ja, det är några till. Captain America. Ja. Så nu så kommer våra 9K-hjältar i en riktigt, riktigt bra låt. The Avengers. Mattias, du har varit på musikalen, eller? Nej, är det bara jag som har varit på musikalen? Helt fantastiskt. Hånade honom, för det var så mycket slagverk i den. Ja, riktigt bra. Nu kommer några bra hjältar och det är ju såklart 7K, 8K i En värld full av liv, eller Circle of Life. Oh,
då händer det ju saker här. Är det Stålforsfärgen alltså? Blått, tydligen. Går man då på high school och är med i där basketlaget? Jag kommer inte ihåg från filmen vilken färg. Är det röda och vita de har? Ja. Då Troy, hans pappa är ju baskettränare. Men han vill vara med i musikalen, för där är ju hon den snygga tjejen med. Ja, det blir konflikt direkt. Men hade hjälten stå på sig? Musiken och kärleken segrar. Innan vi får höra den låten, We're All In This Together, så ska vi snart tillsammans gå ut och fika. Vi får köpa kaffe, te, saft och muffins för 30 kronor. Man kan swisha eller kontantlägga pengar. Det går bra, vilket som. Nummer finns uppsatt och det finns programbladet om man vill swisha. Vill man ha laktosfritt, glutenfritt och sockerfritt och ja, vad ni vill ha för fritt utav, då går ni till kafédelen, det vi kallar för uppis. Och där säger man det. De andra fikastationerna, där är det allt möjligt i. Ja, ni förstår vad jag menar. Men nu, mina damer och herrar, innan fikat, we're all in this together, innan vi marscherar ut. Får jag marschera från scenen? Ja.